YouTube Tja. det är David och Ludvig här och vi har tänkt att skapa en Let's Play på svenska. Dåligt Tja. ljud. Tja, vänta, jag laggar lite. Hinner inte. Men vi hittar ut ur snön här framme. Jag vet jag. Det blir bäst. Jag har ju minimap mod och det inte snön här. Det laggar jag till lite, men... Ja, det är generering sagt. Men vet du, här verkar det vara träsk. Där. Vi tar de här träden. Eller är du bakom mig? Ja, jag är bakom dig. Ja, bra. Ja, jag dödar kor. Jag tror vi kör på normal difficulty. Nej, ja. Eller difficulty 5, jag vet inte. Jag tror det är normal. Man kan i alla fall svälta ihjäl. Det är det viktigaste. Ja. Då är det bra att man dödar kor. Jag ger dig lite mat sen. Ja, jag kan skapa ett svärd och döda kor själv. Eller så kan du förlåna lite mat sen. Ja. Ja, jag vet inte. Eller du kanske redan gjorde ett vapen. Nej, jag sitter det här. Jag gör varsin yxa och varsitt svärd. Ja, jag skaffar lite mat hos oss. Okay. Jag har bara tre råbiff. Ja, man kanske inte säger. Det är lite... Oj, superkarta. Det är när det laggar sig, det börjar. Här, du får två mat. Tack. Oj, där. Och där. Ja, tack. Vänta, jag vill du ha en läder? En läder. Nej, det behövs inte. Jag går ner och börjar skaffa lite sten. Så kan jag förnöja sig sådär. Ja, jag hugger lite mer trä. Jag gör en fin liten trappa här. Ja. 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 Går det bra? Så nu har jag tre sten. Nu har jag en sten. Nu ska jag få lite mer mat. Trä. Jag gör en stenpricka. Sen jag skaffar mer sten. Ja. Oh. Sen bygger vi våra hus. Ja. Nej, förresten. Du behöver inte ha min träpricka. Jag kan ge dig tre sten. Ja. David, har du minimapod? Nej, det har jag inte, så att... Ja, men vi fixar det. Ja, jag hittar kol. Det är bra. Och så har du hittat? Kol. Ja, bra. Ja, just det, vi kanske ska säga också att det går att ansöka. Men vi har typ redan 5-6 pers och det ska vara max 12. Ja, men det... Men det går på en ansöka. Det kommer stå lite mer sånt där i beskrivningen. Ja. Och sen kommer man kunna ladda ner det här modet också. Vi ser den här. Försöker nog visa kartan. Ja, kartan i alla fall i högra hörnet. Ja. Ja. Modet kommer också finnas i beskrivningen. Genereringslag. Jag håller på att skaffa trä här. Ja. Bra. Jag har stenixa. Så jag... Jag gör lite... Vänta, du kanske vill ha lite sten så här. Ja, vill du ha lite trä? Har du gjort det där skinnet eller är det färdig nedladdat? Alltså? Är det färdig nedladdat skin eller har du gjort det? Nej, jag har gjort det. Ja, oh, nice. Det är coolt. Tack, ditt är också fint, Ludvig. Nej, jag gjorde det. Eller Lurvik. Jag gjorde det på 5 minuter. Mitt förra var ju snyggare. Ja. Menar du trollskinnet? Nej. Creeper-skinnet. Ja, det kanske inte du såg. Du vet, det där blir lite fel. Men Steve-kropp och sen creeper-ansikte som hade växt. Nej, det har jag inte sett. Men jag kan gissa hur det ser ut. Jag kommer nog använda det i nästa video. Ja. Jag gör en förnäsa.
Jag gör en stenpickaxe. Jag lägger in all våran kola in också. Ja, det låter lite fel när man säger stenpickaxe, men liksom. Ja, bland svengelska. Ja. Ja, sen skulle vi bygga hus här, eller? Nej, hitta någon mer. Jag gillar inte att bygga hus i träsk. Nej, ska vi ta med dem? Ja, de här två. Jag ska bara smäta på. Ja. Ja, vänta, kan jag värma lite mat? Okej, men du, det som är så bra med det här modet är att man kan sätta waypoints så jag kan hitta överallt hur enkelt som helst. Ja, jag får följa efter dig för det mesta. Alltså waypoints, det är så här, jag kan trycka på en knapp och sen då kommer det upp typ en liten pil utåt och sen står det. Ja. Det jag vill att ska på. Eller jag har svårt att förklara, jag kan. Nu har jag lite mat. Vill du värma mat, Ludvig? Jag har redan värmt mat. Jag ska bara visa er. Som där sin. Jag kan ändra färg också. Ja. Jag väntar mig den där vänta. Ja, så där kan jag göra. Jag kommer kunna hitta då hur enkelt som helst till mitt hus och så. Där ska du tappa bort den. Men jag kan ta sönder furnacen nu, va? Vänta, vill du? Nej. Här, du får en sån där. Ja, tack. Nu har jag tagit ut alkohol, men. Ja, jag har den. Jag vet inte, den här har vi inte med. Nej. Jag vet inte riktigt, jag ska bli in mitt hus, men vi bygger nog litet hus först så det går snabbt, sen så bygger vi om det. Eller jag flera hus också. Vi måste ha någonstans där Victor på plats och bygga sitt hus också. Ja. Tog du skjuttet? Vänta här. Oj, oj. Du vet att vi har PvP på, va? Jag hugger lite träd så länge. Ska jag inte dra ifrån? För alltså, du ska ju smita så länge. Ja. Oh, här var det lite grisar. Eller ja, två grisar. Ja, min dator börjar få slut på batteri. Så det laddar. Ja, jag ska bara komma hit. Gå inte utan mig någonstans. Nej, jag är bara precis här. Jag dödar grisar. Ja. Det är en till gris här, men den där. Ja. Jag laddar lite när jag filmar. Det är ganska jobbigt. Så där, då är man tillbaks. Jag tar svamp också så vi kan svampsoppa sen. Ja. Men har du inte sån där flugsvamp eller rödsvamp eller något sånt där? Jag drar den där kon. Brunsvamp, men det är asigt. Och här är ett bugghål för mig. Vänta. Det är bugghål här. Ja. Jag ska lägga. Oj. Nej. Den ramlar kon ner i bugghålet. Ja. Så. Jag fattar inte varför jag gjorde sådär. Heter det. Du behöver ändå inte den där marken eller något. Nej, men det var en cool. Vi gillar verkligen inte alla kulare. Har du levlat den? Vad sa du? Har du levlat någonting? Ja, jag är level 1. Okej. Jag visste nästan. Men annars är det ganska platt i träsk. Men. Ja. Det är inte så fint att bo i träsk heller. Nej. Det blir som så här. Alltså, jag kanske ska bo här över natten. Ja.
så farligt är det inte med zombies. Vi kan ju göra ett stensvärd. Ja, så jag har inte någon sten. Där borta är det snö. Där är det snö. Men det går lite där. Hitåt. Jag kan visa. Ja, det lägger det till. Här är det någon sjö. Alltså Dan, du kan ju tänka vad det laggar för mig. Jag kör render distance tiny. Men det laggar ändå när jag filmar. Ja. Jättekul här. Där passar. Ja, jag tar 20 knans också. Jag har fått en ganska bra start. Ja, jag hjälper till med kod. Ja, ta dem. Ja. Så blir jag hämta 20 knans där borta. Och så ett skelett bort också. Men man kanske... Nej, det var en sko, förlåt. Jag såg fel. Det skrämde mig. Alltså, de är inte så lika vän om man säger så. Nej. Är det ett bugg här? Är det ja, för mig i alla fall. Ja, alla blir slår. Ja. För det mesta är ju buggål bara för en person. Ja. Åh, jag fick 3 kött från samma ko. Nej, han var en snäll ko. Mm. Det är tjock kok. Ja. Han gav mig bara 2. Vilken dryg ko. Vänta, här verkar vi ha vanlig mark. Oj, jävlar, här kommer en zombie. Alltså det är så... Och det är massa creepers så... Ja, nej, jag har 2 zombies efter mig. Du kör väl inte med en techshop, va? Fan. Helvete. David, hör du mig? Vi svärde Alexander. Han vittnar. David. Men jag har en zombie efter mig. Du, jag laggar sönder. Vänta, kan zombiet droppa järnsvärd? Ja, tror det. De kan i alla fall droppa såhär järnspade. Ja, för jag fick precis järnsvärd. Ja, men det är klart den kan då. Ja, men så... Jävlar, det är så mycket kring det här. Oh. Jag sticker ner bara. Och jag kan inte rusta. Jag kommer dö. Vad är du? Jag vet inte. Är du nära, så här, nära Superkins? Ja, det är jag. Precis där nästan. Jag tror inte vi är vid samma. Är du nära vatten? Ja. Vad är det då? Nej. Ha. Jag ser en man, så ser jag en creeper som är efter mig. Du, vänta. Så jag tror render distance far och ser om du kan hitta. Fan, jag dog. Jag letar efter dina grejer. Tror du hittar hit? Eller, alltså måste jag ge dig koordinater? Ja. Ja, vad gäller? Oj, X är i alla fall 8. 8? Ja. Och Z är 170. Z är 140. Ja, 170. 170, ja. Ja, då, och jag lade en enda. Åh fan, och jag är en grejer. Nej, men du vet inte hur jag tänkte dina saker. Här var det mer 20 kins. Åh, jag är creeper! Jag hatar creeper. Du sprängde kärnan creeper. Ja, oh, du, jag kommer också då, tror jag. Jag kommer då. Hejdå. Vänta då, då kommer väl du på såsen som jag. Eller ja, och sen kan vi springa hit eftersom du fick koordinater. Vad är den där människa block? Oh, jävlar, du kom väl ihåg koordinaterna? Jag dog igen. Du kom väl ihåg koordinaterna? Sådär, nu är vi nästan nära varandra. Kom du ihåg koordinaterna jag gav dig? Det var 2... 100... Z typ 5. Och... Eller vad säger jag? X5, Z 100 någonting. 170. Ja, sådär. Men vi är typ på plus 260. X 261 är på. Vi ska till 5. Ja, det är lite pinsamt.